Ja, tack så mycket. Som sagt, jag heter Christian Engström. Jag är Europaparlamentariker för Piratpartiet. Basinkomst är inte en EU-fråga. Kan jag säga till allas glädje, inte minst min egen. Det är inte en EU-fråga, för EU saknar helt kompetens på det här området. Det är alltid medlemsstaterna som sysslar med den här typen av saker. Ska inte vara en EU-fråga. Skulle aldrig någonsin funka att liksom försöka bygga ett så här stort system över hela Europa. Finns det ingen anledning att tro att liksom, ja, vi ser ju redan spänningarna med euron och huruvida liksom, rika länder har lust att betala för Grekland och Cypern eller inte. Så det skulle inte funka. Men som sagt, EU saknar kompetens och det är alldeles utmärkt i den här frågan. Men lika fullt så kan man ju diskutera saken. Sen kan jag också säga att det är också en fråga där Piratpartiet inte har någon ståndpunkt. Inte formellt, utan det är någonting som vi diskuterar i partiet. Men vi har inget färdigt förslag. Men däremot så är vi flera i Piratpartiet som tycker att det här är en intressant fråga att diskutera och se om det går att räkna hem. Så okej, basinkomst. Nu är det här en föreläsningsserie där ni har haft ett antal föredrag, så att det känns lite dumt att gå igenom grunderna, men jag går igenom grunderna i alla fall. bara för att veta vad jag själv pratar om. Idén är då, alla vuxna som bor i landet, som inte kan försörja sig på något annat sätt, får pengar av staten varje månad. Så, jätteenkelt. Var ska nivån ligga på det här då? Ja, kanske, så att man klarar sig, men inte speciellt mycket högre. 8-9 tusen, kanske någonting i den där storleksordningen. Funkar det här? Ja. När studentpartiet i Uppsala, piratstudenterna, ställde upp i kårvalet, jag tror det var 2007 eller 2008, så hade man ett krav på sitt, man hade flera olika krav på sitt program, men ett av dem var att samtliga studentnationer skulle servera rom i baren. Det är ju rimligt då ur piratsynvinkel. Och som motiv, för, eller som argumentation för det här förslaget så påpekar man att vi vet att det här förslaget är möjligt eftersom samtliga barer på studentnationerna redan idag serverar rom. Därför vet vi att det går att genomföra. Lite grann samma sak är det med basinkomst. För att i praktiken så har vi garanterad basinkomst i Sverige idag. Det är ingen som sälter ihjäl utav rent ekonomiska skäl. Det ska vi vara väldigt glada och stolta över, men liksom det är så. Kan man inte försörja sig på något annat sätt, man har inget jobb, man kommer inte några pengar någon annanstans, så liksom i slutändan så blir det alltid så att ja, man får pengar till liksom mat och det där nödvändigaste. Men vägen dit kan ha varit liksom otroligt lång med liksom enormt mycket jobb, enormt mycket förnedring, enormt mycket sån här osäkerhet och otrygghet för den som blir utsatt eller som hamnar i den här situationen. Och samtidigt på andra sidan då, så måste ju staten eller det offentliga för att producera liksom all den här otryggheten och osäkerheten så går det åt ganska mycket folk liksom handläggare som handlägger de här bidragen. Och som sagt, ur en synvinkel så är det så onödigt, för som sagt, vi vet ju liksom, i slutändan så får ju han eller hon pengarna ändå. Bara att vi ska hålla på att trakassera dem ett bra tag innan pengarna betalas ut. Det borde ju gå att göra på ett bättre sätt, tycker man då. Och då är det basinkomst. Det finns två stycken olika begrepp. Basinkomst eller negativ inkomstskatt. De här två är i praktiken samma sak, men de är olika uppbyggda. Basinkomst, så säger man att liksom alla medborgare i Sverige, eller liksom alla som bor i Sverige, får, ja, men nu säger då 8 000 kronor i månaden. Och sen så får man ju höja skatterna så att det där justeras. Negativ inkomstskatt, då säger man att ja, i princip är det så, men istället för liksom, till folk som har riktiga jobb och kan försörja sig själva, istället för liksom först betala ut 8 000 och sen ta tillbaka 8 000, så tar vi, låter datamaskinen liksom göra den där subtraktionsberäkningen in i sitt lilla datamaskinhuvud, så behöver vi inte skicka pengarna fram och tillbaka. I Sverige så är det alldeles säkert den här modellen med negativ inkomstskatt man ska använda. Vi har ett jättebra fungerande preliminärskattssystem som liksom just är till för det här. Vi har ett barnbidragssystem för att klara av att betala ut pengar och sådär. Så att vi har de byråkratiska systemen som behövs.
Och sen så är det en annan sak, när man pratar om det här, om man pratar om basinkomst, säger liksom, ja men alla ska få 8000, fast du förstås då höja skatterna. Jag har sett min blogg. Då får man den ena av två kommentarer. Då är det någon som liksom korrekt räknar ut 8000 i månaden på 12 månader, det är ungefär 100 000 om året. 100 000 om året per person, och sen säger vi hittar på 6 miljoner vuxna svenskar, är det så många eller? Det är ungefär så många. 6 miljoner gånger 100 000 blir 600 miljarder kronor om året. Och sen säger den som kommenterar den ena av två saker. Ändå säger han, det går för 17 inte att höja skatterna med 600 miljarder om året. Vilket är korrekt. Idag är det totala statliga skattetrycket 831 miljarder. Och en dryg fördubbling av det där. Skulle det är inget man gör bara rakt av på brädet. Eller så kan det vara någon som tar den andra halvan av ekvationen. Om alla ska få ut 8000 i månaden, det kommer kosta 600 miljarder i statsbudgeten. Det är ju fullständigt omöjligt. Det är också korrekt. Det är bara det. Det är fullständigt meningslöst bägge invändningarna eftersom man ska göra dem samtidigt så att säga. Så ja, det är omöjligt att höja skatten med 600 miljarder. Ja, det är omöjligt att höja statens utgifter med 600 miljarder. Men om man gör det som en ren aritmetisk operation, jag menar, då är liksom inte det något argument. Så därför utav pedagogiska skäl så bör man prata om det, tror jag, i termer av negativ inkomstskatt. Alltså, man betalar inkomstskatt enligt en preliminärskattetabell som kommer att se ut delvis annorlunda än dagens, men samma system. Bara det att liksom, är man på minussidan, tjänar man för lite för att kunna klara sig på det, och då får man ut pengar, då kommer en utbetalningsavi istället för att man betalar in preliminärskatt, eller att arbetsgivare betalar in preliminärskatt. Så okej, som sagt, i Sverige vi har ett jättefint system för preliminärskatteinbetalningar och sådär. Eller ja, vi har ett skattesystem i största allmänhet. Och då vet jag att skattesystemet har en massa väldigt konstiga, komplicerade regler med grundavdrag hit och dit och sen så olika saker på det ena och det andra. Men det där kan man strunta i när man ska göra sådana här överslagsberäkningar och titta på hur höga skatter det är och varför de borde vara det just där. Och som sagt, vi har ett väldigt fungerande skattesystem. Och det som den här diagrammet bakom där visar är hur det ser ut idag. Alltså tjänar man 10 000 i månaden så får man, om vi inte hade haft några skatter alls, så skulle det vara den här lilla svaga prickade linjen. Då skulle man få ut 10 000 kronor. Så roligt är det ju inte här i världen då. Utan tjänar man 10 000 så får man ut ungefär 8 000 kronor eller någonting i den stilen. Det är bra. Och sen, det syns inte så tydligt här, men den är progressiv så att den liksom planar neråt lite grann. Höginkomsttagare betalar ändå lite grann mera. Men som sagt, det är ingen stark spänning som man ser på. Men så här ser det ut i alla fall. Men är det här då sanningen? Nej, det här är inte. Nej, det är ju förstås inte sanningen. För om man tittar på det här intervallet, de som tjänar mindre än 8-10 000. Alltså för uppenbarligen, det går inte att leva på ingenting. Inte ens någon kan leva på ingenting. Så att det är ju någonting som händer här nere. Alltså att folk får pengar i systemet. Och i värsta fall så om det inte är något, det finns A-kassa, det finns försäkringskassa om man är sjuk, det finns olika saker. Finns det ingenting annat så finns det socialbidrag eller kommunalt försörjningsstöd. Och det betalas ut med ungefär 8000 kronor. Själva försörjningsstödet är på någonting 5000, men sen så får man till hyran också. Så totalt så blir det någonstans i den regionen som det handlar. Som det hamnar. kan vi gå till nästa bild här. Om man tittar på det strecket så visar det liksom, i princip hur försörjningsstödet ser ut. Försörjningsstödet har nämligen den egenheten att det är 100% marginalskatt. Tjänar man en tusenlapp själv, då minskas det med en tusenlapp. Så att det blir verkligen noll incitament för alla som ligger i det här intervallet. Om man liksom har chansen, om man skulle kunna få ett påhugg, men jag är extra här så, ikväll så får en tusen. En tusen vitt som vi tänker betala skatt på. Ja, då är det helt värdelöst för den som går på socialbidrag och tackar ja till det. För det blir exakt 0 kronor kvar i plånboken. Och det där är ju lite olyckligt med dagens system. Man skulle kunna utforma ett medborgarlönssystem så att man hade kvar den här effekten. Man skulle fortfarande då få vinsten att
om man slipper liksom hela den här förnedringsindustrin, om man kallar det för det, alltså byråkratin som avgör vilket som ska få inte. Men man får fortfarande det här väldigt tråkiga att folk som har det knackigt har ingen möjlighet att liksom börja förbättra sin situation. Och det tror jag faktiskt, alltså jag tror personligen att det är en väldigt viktig del. Är man utanför arbetsmarknaden där, liksom, men har man chansen liksom att det lönar sig liksom, om man ja, kan få något litet påhugg någonstans, liksom att man då ser att ja, det kommer in pengar. Så där. Jag tror att det är viktigt, liksom dels för att det är rättvist, men också för att man brukar prata om att liksom de som hamnar i bidragsberoende sitter just, ja, i bidragsberoende så där. Och liksom i praktiken blir borta från den ordinarie arbetsmarknaden. Jag tror att marginaleffekten kan vara en sak. Det är lite synd när man ska räkna på det. För det visar sig att det blir ganska lätt, ganska dyrt. Om man ska börja med 8000 som alla får och sen ska man behålla någonting, får man behålla någonting av det man tjänar själv. Och titta, nu ska jag få använda den här fina pekpinnen, jag tycker det var så himla stilig. Här då, det här vackert rosa sträckade strecket. Om man tänker sig liksom en marginaleffekt på 50%, basinkomstbidraget liksom räknas ner med 50%. Alternativt, man får börja betala skatt 50%, liksom på något vis så minskar nettot med 50% när man tjänar. Det låter ju så här, det är fortfarande liksom, tycker man, ja, det är lite hög marginaleffekt, kanske man tycker. Men då visar det sig att om man drar det strecket, och sen så har vi kvar det här, vi har kvar det heldragna blåa strecket som visar dagens grej. De möts inte de kurvorna för lite grann över 30 000. Och eftersom det här strecket, eftersom det lila sträckade strecket ligger ovanför det blå heldragna som representerar dagen, skulle det alltså bli mera pengar till de människorna, för det här visar hur mycket man har kvar i plånboken. Så då skulle det bli att även upp till liksom rätt hyfsat bra löner så skulle det vara fråga om stora skattesänkningar. Och det här är liksom intervallet om man säger 25 till 32 och så där. Det är ju väldigt många människor som finns. Det blir snordyrt för staten. Så att tyvärr så tycker jag att det kan man säga direkt att det håller inte med en så låg marginaleffekt som 50%. Men okej. Mitt emellan då, lite guldlock. Den första gröten var för kall och den andra var för varm. Då tar vi mitt emellan gröten här och säger 67% i marginaleffekt. Ja, då träffar kurvorna i vart fall någonstans rimligt här. Det blir på 17 500 blir effekten densamma. Alltså min tanke med det här är att om man skulle utforma ett sånt här system så säger vi att liksom upp till den här gränsen, ja då är det de här reglerna som gäller. 8000 i början och så den marginalskatt som har bestämt. Sen när man går över den gränsen, ja då säger vi, ja då är det samma skatteskala som vanligt. Jag vet att det finns en del som har presenterat idén om basinkomst kombinerat med alltså platt skatt och medborgarlön var ett förslag på slogan som Liberaldemokraterna körde med. Det kan man tänka sig också i och för sig, men jag tänker så här att det är två olika frågor. Hur man ska beskatta höginkomsttagare där uppe, ja, det är någonting som vi har anledning att diskutera i samhället och som vi diskuterar en hel del. Och så där. Men för min del, det får gärna vara en separat fråga. Jag vill hitta en teknisk lösning för liksom de som behöver samhällets hjälp och stöd ekonomiskt. Och sen så får vi diskutera det där uppe. Så därför föredrar jag, liksom, vi drar ett streck och sen så kör vi på den vanliga ovanför. Så då, ja, om man tittar så här då, så tar vi bort de två strecken som vi bestämde oss för att vi inte tyckte om, för att gröten var för varm eller för kall. Och så kommer vi till det här, bara renritat. Det här då, ljusblått prickat, som inte längre ska användas, det är hur dagens preliminärskattabell skulle beskatta de inkomsterna. Men det struntar vi, för det är inte så det ska funka. Blåa heldragna som sagt, så som det funkar idag och så som det ska funka enligt det här systemet också. Ingen skillnad. Det lila strecket, hur mycket man får kvar i plånboken. 8000 om man inte tjänar någonting alls. Och man kommer upp till 14000 om det är så att man tjänar 17 500. Vilket är det samma som man har idag.
Och här har det inritat den negativa inkomstskatten, alltså vad man får i bidrag. Det ser man att bidrag betalas bara ut till folk som tjänar upp till 12 000. Tjänar man mer än 12 000, då är det bara sina egna pengar som man försörjer sig på. Och så betalar man pyttelite skatt i början, så blir det mer och mer skatt. Men upp till 12 000, ja, då får man bidrag utav staten. Ja, det här skulle vara jättebra. Frågor på det? Jo, en fråga. Vad kostar det här då? Det är det som är. Går det att räkna hem det här överhuvudtaget? Och då kan vi titta på den offentliga budgeten i största allmänhet. Och då ska jag säga här att alla mina resonemang här idag kommer att mynna ut i ett starkt kanske. Alltså, vi har inget färdigt förslag, eller jag har inget färdigt förslag. För det är ganska mycket att räkna på. Det är inte omöjligt att räkna på. Så länge man tittar på de statiska effekterna enbart så går det att räkna på. Men det är ganska mycket som liksom ska, ja, som man måste ta reda på hit och dit. Så, till exempel, men vi börjar. Nu ska vi ta fram storplånboken här och liksom lära oss lite vårdslöst med miljarder. Statens budget totalt är som sagt på 831 miljarder. År 2013 tror jag det var. Här är lite budgetposter. Ekonomisk trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning 94,4 miljarder. Det är väl så vitt jag förstår, ja, sjukkassan och det här. Alltså själva vården går som en separat post och förresten så går det under landstingsbudgeten i huvudsak också. Men det där tog det väl vara sjukkassan. Ekonomisk trygghet vid ålderdom, ja, det tog det väl vara folkpensionerna. Sen finns det ju en rysklig massa andra pensioner också, men det är ju delvis andra system. Ekonomisk trygghet för familjer och barn. Ja, vad är det för någonting? Det är barnbidrag. Vabbpengar. Ja, kanske ingår. Ja, där ser man. Ja. Bostadsbidrag också. Ja, visst. Eller är det kommunalt? Eller bostadsbidrag? Det kanske är olika kassor, ja, men... Som sagt, på varje en av de här punkterna så finns det liksom väldigt många frågor, som liksom, vad är det som ingår, vad är det för ytterligare som tillkommer i kommunbudgetar, i landstingsbudgetar, i liksom olika försäkringskassebudgetar hit och dit. Och det här, alltså det är inte omöjligt att ta reda på svaren på de här, men det är ganska mycket, många olika småfrågor att ta reda på. Så att man ändrar så ska man vara liksom, skulle jag föreställa mig, en liksom forskare som kan de här grejerna och inkört på det på heltid, då kanske man kan skriva ihop ganska lätt en ja, uppspaltning av de olika grejerna. Eller så kan jag tänka mig att man, alltså som ett svärmarbete på internet så går det ju att göra, för att alla uppgifterna är offentliga. Det gäller bara att hitta dem, och det är på väldigt många olika ställen man ska hitta dem. Så att jag tror att det skulle gå om liksom tillräckligt många människor blir intresserade av att försöka bygga en bakgrundsmodell eller utav liksom hur det funkar idag, så tror jag att det skulle gå. Och det här gäller rent allmänt, jag ska prata ännu mer om andra beräkningar. Det är för mycket och för svårt för att man liksom bara ska sätta sig ner en halvtimme och göra det som vanlig, ja, privatperson. Men det är görbart. Och som sagt, jag kan tänka mig ändra liksom en forskare eller ett par forskare som liksom kan de här grejerna, eller som ett svärmarbete. Finns det möjlighet att det skulle kunna uppstå ett svärmarbete, så tror jag att det är väldigt mycket bättre. För om det är en eller två forskare som skriver en rapport, det kan vara en jättebra rapport, hur bra som helst, då är det nästan ingen som läser den rapporten i alla fall. Och de enda som kan förklara för andra, för liksom tredje man, vad det står i den där rapporten, blir då liksom de här en eller två stackars forskarna. Om fler är delaktiga från början så kanske det blir en större kontaktyta, så att det går att sprida idéerna. För att det är det som ändå är själva syftet med att hålla på och prata om basinkomst. Alltså det här är en jättestor idé och den är på ett väldigt tidigt stadium. Syftet är inte att liksom införa det till på torsdag eller liksom ens till början av nästa mandatperiod, utan snarare att få en diskussion i samhället, så att liksom fler och fler, ja, ändras, så att man kommer på att nej, fin idé, men det funkar inte. Eller så man kommer fram, jo men det funkar, det går. Men i så fall så måste ju liksom den insikten om att om det här skulle gå, det här skulle funka, måste ju liksom kunna sprida sig viralt, annars är det inte så stor vits med det. Liksom, om det bara är vi i det här rummet som liksom hade precis här, ja, alla argument och liksom visste exakt hur det skulle göras, och så liksom spreds inte till några ytterligare, då skulle det ju vara ganska värdelöst i så fall.
Men säkert, det där får man fundera på. Men jag tror att om vi kan involvera många människor i att ta fram faktaunderlaget från början så är det en större chans att det kan få en spridning liksom så att det ger något. Men säkert, ja, vi fortsätter. Det var ekonomisk trygghet, en massa olika omständigheter, arbetsmarknad och arbetsliv. Det här föreställer jag mig, återigen, svårt att veta detaljerna, att det är dels A-kassan, alltså A-kassan sköts utav facket formellt, men det allra mesta betalas ändå utav staten. Det tog det ingå där, plus att det ingår då själva administrationen med A-kassor och dit man måste gå och fylla i en massa papper. Så får man veta att nej, vi har inget jobb hos den här veckan heller, men du måste komma tillbaka nästa vecka, annars kommer vi trakassera dig jättemycket. Det är väl så som jag har förstått arbetsförmedlingens funktion. Där skulle man kanske kunna spara en hel del pengar också, som sagt, när vi tar bort den här, eller försöker få bort den här liksom meningslösa trakasseri- och förnedringsverksamheten. Studiestöd är 22 miljarder. Också en intressant sak att ha med i beräkningarna. Studenter har ju inte något speciellt mycket inkomster, så att inför man ett basinkomstförslag rakt av, då är det inte tänkt att studenterna kommer komma i åtnjutande av denna basinkomst. Det skulle bli en väldigt, väldigt stor standardhöjning för alla studenter som idag får lov att låna till sina studier och på en eller annan sätt betala tillbaka det sen under livet. Så skulle man bara puff få alla pengarna på ett bräde. Det skulle i och för sig vara jättetrevligt om man har gott om pengar, om staten känner att man har väldigt gott om pengar. Det är många studenter som påpekar att studenter har det väldigt knackigt. Man kan tänka sig att vi skulle vilja att fler och fler ska utbilda sig och fler ska utbilda sig liksom fortlöpande i livet, så kanske staten vill lägga mera pengar på studenter. Men ändå, det blir väldigt, väldigt mycket pengar, det blir väldigt mycket pengar på ett bräde. Hur skulle man kunna lösa det? Jo, det kan man ta bakvägen. Om vi börjar med att säga att systemet ska vara så att det är neutralt för studenter jämfört med idag, och sen så kan vi diskutera, liksom, ska vi förbättra för studenter? Ja, den diskussionen får liksom föras här borta separat. Men vi börjar med att införa ett system som funkar med basinkomst med studenterna ska vara som idag. Hur ska man då göra för att se till att alla studenter drar på sig tillräckligt stora skuldberg? Jo, det är jättelätt. Man inför terminsavgifter på 31 000 i terminen. Som det är idag, studiemedlen ligger på någon nivå, ungefär 9 000 i månaden. Man får studiemedel normalt 20 veckor per termin eller någonting i den här stilen. Och det blir 31 000 per termin ungefär, som man får ut liksom i lån i huvudsak. Just det ska jag säga förresten. Min blogg ska jag göra reklam för. Alla siffror och alla resonemang och allting sådär. Alltihopa finns där på min blogg. Googla mig, jag heter Christian Engström, annars är det christianengström.wordpress.com. Just överst där så ligger nu ett inlägg som handlar om att jag är här och pratar ikväll. Och i den kategorin basinkomst, om man tittar ut i högerspalten, det finns en massa tidigare inlägg om det här. Där just har försökt ta upp olika aspekter i olika inlägg och liksom visa på, ja, men här skulle det behövas mer information, här finns andra saker att ta reda på. Just det, och ett av de inläggen som ligger på den här bloggen handlar om studiemedel. Så som sagt, idag är det så att studenter drar på sig 31 000 per termin i skuld ungefär för att de ska få låna de här pengarna som de behöver för att äta. Vill man ha ett basinkomstsystem så säger man liksom, okej, alla får i vårt nya samhälle så får ju alla pengar att äta, så att det måste väl, ja, måste väl även studenterna få det. Annars kommer folk bara börja smygstudera för att få mat, om det blir så att den som studerar inte får äta. Så att det låter inte, det är inget bra system. Men istället så säger vi att studerar man på högskola, ja, då tar vi ut en terminsavgift, på så sätt så får man samma nettoeffekt. Så därmed kan vi strunta i studiestöd. Det borde inte bli speciellt mycket dyrare. Så den kan vi bortse ifrån. Och ska vi bortse från alla studenterna. För de blir i alla fall kostnadsneutrala. Så, just det. Och sen så har vi det kommunala försörjningsstödet. Det betalas ju då ut i kommunerna förstås. Och den här siffran 11 miljarder. Det är så mycket som betalas ut.
Sen var alla socialassistenter som administrerar det här och sitter och har jobbet att neka folk socialbidrag, vad de kostar, det vet inte jag. Men det är ju klart och tydligt en besparing man skulle göra. Alltså, kommunens socialtjänst, de gör en massa olika saker. Dels håller de på att betala socialbidrag och liksom, ja, håller på med ekonomiska. Sen gör de ju andra saker, liksom hjälper folk som har problem som inte är rent ekonomiska utan behöver andra hjälp med andra problem förklaras i samhället. Den delen blir ju förstås kvar, men om man kunde lyfta bort hela det här sitta och vara sur mot folk som kommer och ber om pengar med mössan i hand på sina bara knän, då skulle man kunna liksom spara mycket pengar i administrationen där. Och då frågar jag, hur mycket kostar den administrationen idag? Vet inte, men det går rimligen liksom, alltså i varje kommunalbudget så ser man, går det att se vad socialtjänsten kostar. Summerar man alla 271 eller vad det är för någonting så får man fram en siffra. Det går att få tag på. Men man ska komma ihåg i det här sammanhanget att som sagt, ett socialbidrag är på ungefär 8000 spänn i månaden. En socialassistent, jag vet inte vad de tjänar, men låt oss anta att de tjänar 24 000, säger vi. Och så kommer sociala avgifter på det, så blir det ungefär 32 000. Det innebär alltså att varje socialassistent måste neka 4 stycken socialbidragssökande att få bidraget, annars går han eller hon inte ihop. Alltså en socialassistent som inte säger nej till 4 bidragssökande i månaden är en förlustaffär för samhället. Hon hade lika gärna, det hade varit bättre om hon inte hade varit anställd i så fall, för hon bekostar inte ens sin egen lön. Bara nämner det. Nu är det förstås så att om man säger att liksom alla som vill, vi har ingen behovsprövning alls. Jag menar, okej, det är mycket mer än 4 som skulle ansöka om det. Visst, det kanske är så att varje sociala assistent nekar 4 eller mera. Men själva vitsen med basinkomstsystemet är att man liksom, genom att sätta upp regler på ett listigt sätt, inte ska behöva hålla på med de här individanpassade nekningarna, så att säga. Så, ja, som sagt, då har vi en massa olika saker. Då är frågan, vilka av de här posterna vill man börja leka med? Ja, man kan säga att den slutgiltiga visionen av basinkomsten är möjligen att liksom alla ska ha det, även pensionärer och sådär, möjligen. Även liksom att man ska ersätta sjukförsäkringssystem, pensionssystem, allting med det här, kanske, i den långsiktiga. Men det ska vi inte göra nu. Den här reformen är för stor och för komplicerad redan som den är, så att allting som vi kan göra för att liksom förenkla, för att överhuvudtaget kunna börja räkna på den, är av godo. Pensionen speciellt är jättekomplicerat. Det är liksom en hel vetenskap i sig själv. Och pensionen är extra svårt, för att där är det en kombination utav att samhället väljer att betala ut en del saker. I kombination med att folk har träffat avtal för 20, 30, 40 år sedan när man har skaffat sig pensionsförsäkringar. Och reda ut vad som är vad och liksom, för det blir väldigt oschysst. Det var något förslag, det blev 20 år sedan någonting om änkepension, jag kommer inte ihåg detaljerna alls. Men då var det just att folk som hade betalat in på några privata pensionsförsäkringar, och då fick man för att man skulle ändra reglerna så att man reducerade någon annan statlig pension med lika mycket som de tjänade. Så det var det till exempel att man konfiskerade det, och det var just änkor. Jag tror att det kanske bara var efterlevande pension, eller också så var det tidningarna som tyckte att änkor gör sig bättre i rubriker. Så kan man ju hålla på. Så att pensionen är jättesvårt. Så då tar vi bort det. Det här basinkomstsystemet, det står folk under 65, de som är över 65, ja, det får vara enligt tidigare. Har vi reducerat bort lite grann här också. Sen trygghet för familjer och barn. Ja, alltså ett fullt utbyggt basinkomstsystem ska alldeles säkert, det handlar ju om att alla ska få så att de klarar sig. Har man barn så kostar ungar pengar, de är jättesöta och sådär, men de kostar pengar. Så att då måste man ju ha mera. Och där får man lov att göra på något sätt. Men återigen, vi gör samma sak där. Vi lämnar det där än till att börja med. Vi sitter in oss på att liksom försöka se om det går att liksom räkna ut någonting för liksom en kärna utav friska, vuxna människor. Liksom de här. Så att arbetslösa är bra, men likaså sjukförsäkringssystemet. Det var någon återigen i kommentarer på bloggen som var jättelig. Jaha, så ska ni införa det här så att alla som blir sjuka, liksom, idag har man ju rätt till sin nuvarande inkomst, eller 80% av sin nuvarande inkomst,
Men då ska vi ta bort och ersätta det med 8000. Ja, nej, det är alldeles säkert, det ska vi alldeles säkert inte heller göra. För det första så är det så att det är 80% av inkomsten upp till en ganska låg nivå, så det är inte fullständig inkomstgaranti för alla. Men återigen, där finns det ju, ja, det tror jag inte att vi skulle vilja göra så att den som är sjuk liksom ett par veckor, att det ska vara lite stort ekonomiskt avbräck, för det skulle. Och likaså om man råkar bli sjuk några månader så vill vi inte att det ska vara ett ännu större ekonomiskt avbräck. Så vi lämnar det där hän också. På sikt så ska man säkert, alltså på långtidssjukskrivning och sådär, så alltså blir det, har man liksom en mjuk matta, för alla som faller utanför alla andra system faller ändå mjukt. Ja, det blir inte lika viktigt att liksom klämma sig fast med näbbar och klor i sjukförsäkringssystemet om det är det som är det enda försörjning man har. Det här vet vi ju från statistik sådär, att sjukförsäkringssystem och A-kassa är väldigt mycket kommunicerande kärl. När det varierar från tid till annan eller från kommun till kommun. Om sjukkassan är jättehård, ja, då blir det fler som blir som får arbetslöshetsersättning istället. Och vice versa. Så att många människor vacklar mellan systemen, så att säga. Det skulle vara bra då, om man har ett mjukt grundsystem som alla kan känna sig trygga med, så vet man att även om man faller utanför, även om liksom läkaren skulle göra bedömningen att ja, du är arbetsför till 50%, själv inser man att jo, det kanske är, men jag kommer inte få något jobb ändå. Det blir inte lika viktigt då om man har ett mjukt system i övrigt. Och det här är ju liksom för övrigt, det är ju rent allmänt en av poängerna med ett medborgarsystem, just att människor ska slippa oroa sig i onödan, som sagt, eftersom de ändå kommer att få mat på en eller andra sätt, så ska de slippa oroa sig. Men som sagt, vi behåller mycket av det här. Vi fokuserar på arbetsmarknad, arbetsliv och kommunalt försörjningsstöd, tycker jag. Och det är i alla fall rätt mycket pengar. Det är 67 miljarder i statsbudgeten, så var de här 11 plus vad nu den kommunala administrationen utav de här kostnaderna. Så någonstans runt 100 miljarder storleksordning, någonting sånt där, är vad vi betalar ut idag. Men hur ska man gå vidare för att räkna på det här? Jo, då går man till SCB:s, Statistiska centralbyråns, hemsida. De har jättefin statistik på bland annat hur mycket olika människor tjänar och så vidare. Här har jag tagit en av de tabellerna. Här på X-axeln står det månadslön, och det är då väldigt ojämna belopp. För det stod i årslön i SCB:s statistik. Då har jag tagit mitten i intervallet och dividerat med 12. Så därför är det lite fula siffror där, men ändå. Det visar liksom, det är 375 000 människor enligt den där statistiktabellen som inte har någon inkomst alls. Och det här är mellan, ja, i rimligt åldersintervall. Och sen är gradvis lite olika. Som sagt, de här siffrorna finns tillgängliga. Och sen har vi ju då från den här skissen, vi vet att upp till 17 500, ja, då har vi en enkel matematisk formel som säger hur mycket som ska betalas in eller betalas ut till och från den skattskyldige. Och sen har vi också den nuvarande preliminärskattetabellerna. Det är bara liksom, det är lätt gjort i Excel. Man lägger upp en tabell och så liksom multiplicerar man med varandra. Så man ser liksom. Så, och så får man ut en kostnadsberäkning på hur mycket skulle förslaget till basinkomst kosta jämfört med dagens system. Principiellt så är det jättelätt, men i praktiken så är det mycket, mycket svårare. Den här statistiken, jag begriper inte riktigt vad de olika kategorierna i SCB-statistik är. Det är massor med olika beteckningar som inte alls är glasklara för en icke-expert. Alldeles säkert så vet de på SCB vad som ingår. För det är jätteviktigt vad som ingår. Liksom, vad är det för siffror? Ingår liksom sjukkassa i det här? Ingår arbetslöshetskassa? Ingår socialbidrag? Alltså, socialbidragen ingår nästan säkert inte. Men det var ju bara 11 miljarder vi hade mot dem. Vi behöver lite mera. Svaret på den här frågan, det vet jag inte då helt enkelt, men någon annan som kan mer om SCB-statistik kan säkert veta det. Men sen är det också, beroende på hur man gör de här urvalen,
så visar de här siffrorna blir väldigt, väldigt olika beroende på liksom hur man väljer. Och det här det är då känsligt då, för att alltså som vi sa, en person på basinkomst ett år kostar 100 000 kronor. Så att om man säger 100 000 människor kostar 10 miljarder. Så liksom några 100 000 personer hit och dit gör jättestor skillnad i de här beräkningarna. Så att man måste nog faktiskt vara ganska, ganska noggrann när man gör det. Och så här, i det här fallet, om det nu, vi sa ju att vi ville räkna bort de som går på sjukkassa för liksom vi ska behålla det. Vi vill räkna bort studenterna för de har vi ett sätt som vi vill göra som vi kan göra kostnadsneutralt på. Vi skulle vilja att personerna som kommer i åtnjutande av A-kassa idag finns med. Men de ska ju räknas som att de inte har någon inkomst. För den har vi tänkt ersätta med det här nya systemet. Så det är väldigt mycket sådana grejer. Men alla uppgifterna finns. Och så vitt jag förstår Statistiska centralbyrån. Så alltså, de har statistiken på individnivå. Och forskare kan få tillgång till den på individnivå. Alltså, man får inte veta vem det är som tjänar sig så mycket. Man får veta liksom att det finns en person som tjänar så här mycket. Antagligen så räcker det inte med att multiplicera ihop två kolumner i ett Excel-ark. Själv hade jag sagt det, jag gjorde någon beräkning och jag har inte publicerat den. Jag kommer inte ihåg vad den slutade på. Det var 100-150 miljarder eller någonting i den här stilen. Sen på min blogg så först var det en kommentator som heter Johan Tjäder som på ett mycket förtjänstfullt sätt räknade igenom. Han hade också tagit statistik från SCB. Han hade andra antal än vad jag hade fått fram. Det betyder inte att han hade gjort fel. Det betyder definitivt inte att han hade gjort mer fel än vad jag hade gjort. Men liksom man måste veta vad det är man gör. Och han kom fram till, först kom han fram till att det skulle kosta 88 miljarder eller någonting i den här stilen. Men så noterade han också att en stor del av de pengarna skulle gå till människor mellan 16 och 20 år. För då var den statistiken räknad på, ja, SCB-statistik var från 16 år. Och ungefär hälften, liksom 44 miljarder var till och med mellan 16 och 20. Och det var ju liksom kanske inte riktigt syftet med den här reformen, att vi skulle få världens rikaste gymnasister. Det skulle vara jättekul för de som är i den åldern, men troligen inte. Så, om man höjer det till 20 då. Det är ju ändå så att föräldrar har ju försörjningsansvar för sina barn tills de är 18 eller så länge de studerar. Det där kanske vi ska börja. Ja, i vart fall, syftet med det här är ju liksom hjälpa folk som inte kan få ett jobb. Inte som sagt få jättelika tonåringar. Så då är man, okej, då hamnar den på 44 miljarder. Det är ju 44 miljarder. Det är, om det vore så att man kunde liksom plocka bort socialbidragsadministration och hela A-kassan. Ja, då skulle man ha tjänat 50 miljarder. Så här bra tror jag inte alls att det är. Nu är vi i alla fall liksom på banan med rätt storleksordning på siffrorna. Någon annan på bloggen, Jon Severinsson, gjorde också en uträkning med delvis andra förutsättningar. Och han kom väl fram till nästan 50 miljarder i totalkostnad. Och det kan man göra, det är väldigt nära 44, men jag tror att egentligen så svängde det med, det var lite mer av en slump. Så att, sådär, det är knepigt att räkna på det här, men återigen, det går att göra. Det skulle kunna göras av en eller ett par forskare som kan de här grejerna. Ett ännu bättre sätt vore om liksom vi alla, ute på internet, om den här kameran kommer funka, gjorde det tillsammans just av spridningseffekter. Och som sagt, det här är väl så långt som jag har kommit när det gäller att se vad man kan hitta för att göra en överslagsberäkning. Och som sagt, syftet med det här är att göra en överslagsberäkning som visar att jag och vi är på banan. Sen liksom noggrannare, då kanske man ska börja justera reglerna och titta på liksom, ja, men är det verkligen rätt, funkar det? Går det att leva på 8000? Studiemedlen är på 9, det kanske måste vara 9. Då kan man ju börja, har man väl en modell i datorn, då kan man ju börja leka med olika parametrar. Till exempel så verkar det så att det tycks inte vara speciellt känsligt om man behåller den här punkten 17,5 och höjer från 8 till 9000, då höjer man marginaleffekten en liten aning. Det verkar inte vara sådär monsterkänsligt för det.
Däremot så är det jättekänsligt då för liksom vilka kategorier av människor som kommer ut. Som sagt, varje hundratusental är 10 miljarder. Så att det kan lätt summera sig om det springer iväg. Det var så långt. Bara hur man använder den här bilden du har där som visar det. Är det så att man ska se att det här är så att säga en summa pengar som man inte behöver betala ut om man antar att det finns folk som tjänar det här även i fortsättningen? Är det så rätt? Nej, det här är hur många det är som har den här inkomsten. Nu i dag, just det. Mm. Det är 375 000 som tjänar ingenting i månaden. Eller om året. Så är det tydligen 150 000 som tjänar 10 000 kronor om året. Vilket blir 833 kronor i månaden. Och så vidare i de olika inkomstkategorierna upp till en månadslön på 1705. Så det man ska göra då är att de här människorna i den här kategorin, de kommer ju kosta 100 000 om året och så är det 375 000, så 37,5 miljarder. Så där sprang det iväg lite, men det är liksom någorlunda på. Och sen de här då, ja, de ska ju ha lite mindre i nettobidrag för att de tjänar ju lite grann pengar själva. Får ju därmed bidraget nedtrappat. Så ska man multiplicera dem med hur mycket det blir för dem och så vidare upp till. Och sen här vid 12 000, det var här som den som tjänar över 12 000 med det här förslaget försörjer sig själv på egna pengar. Och börjar betala skatt, liksom först 1 krona i skatt och sen så liksom 2 kronor. Så här, med pyttelite skatt, eller skatten börjar från 0 och sen så går det upp till. Så att den som tjänar 1705 betalar samma skatt som idag. Så då, man multiplicerar bara en av de där staplarna. Här blir då liksom stora röda, om det var pengar istället på den där aktien, blir det liksom minusstaplar. Men lite mindre minusstaplar här, beroende dels på hur många de är och hur mycket som betalas. Härifrån så börjar det bli plusstaplar, att de personerna betalar in nettogrejer. Så har man lite gröna plusstaplar där, en massa rött minus här. Sen så måste man också ta hänsyn till att alla de här personerna faktiskt härifrån betalar idag lite grann skatt. Det skulle de inte göra. De skulle inte betala den gamla skatten också förutom den nya skattbidraget. Så då måste man liksom räkna bort det. Men återigen, alla de här sakerna går att göra men kräver en hel del saker. Kräver en hel del beräkningar. Så om vi antar då att man har gjort alla de här beräkningarna och så kommer man fram till att jo, men det här blir nog ett jättefint system och det skulle rymmas inom budgeten. Det finns ju andra finansieringsmöjligheter också. Det kan man ju börja titta på, liksom, finns det andra system. Matmomsen till exempel, jag vill bara nämna. Jag har för mig att jag läst någonstans, men jag har ingen referens, matmomsen är lägre än den vanliga momsen. Jag tror att den momsrabatten kostar 25 miljarder kronor per år för statskassan. Jättedyrt alltså. Syftet, eller det föregivna syftet med matmomsen är att hjälpa familjer, fattiga familjer. Så man tänker då, är man fattig, ja, då lägger man nästan alla sina pengar på mat. Eller förutom boende, så lägger man nästan alla pengar på mat. Men så rika människor, dels lägger de mer på boende. Maten, de kanske käkar lite grann mer, men de får inte så mycket mer än en fattig människa. Och resten lägger de på sportbilar och helikoptrar, eller vad det är för någonting. Det är tanken bakom. Det visar sig att fördelningseffekten i sänkt matmoms, den är dökas. Det absolut bästa system vi har för att stödja barnfamiljer, det är barnfamiljer också, liksom barn äter vansinnigt mycket, i synnerhet liksom tonårsbarn äter väldigt mycket, så liksom, då hjälper man den utsatta gruppen i tanken. Bottendåligt i praktiken. Fördelningseffekten är nästan ingenting alls. Det är i praktiken en subvention till liksom matindustrin, kan man väl säga. De bästa bidrag vi har, med liksom den skarpaste fördelningsprofilen, det är barnbidragen. Barnbidraget delas ut rakt av till alla, även om man är miljonär, men det finns inte så många miljonärer, så man skulle inte spara särskilt mycket på att liksom ta bort just alla miljonärer. Och återigen, då skulle man behöva en massa liksom tjänstemän som fattade de besluten. Så att barnbidragen är jättebra, väldigt riktade, har exakt den effekt som man skulle vilja.
kostar nästan ingenting alls att administrera. Matmomsen är då dyr och har väldigt liten positiv fördelningseffekt. Ta de där pengarna, vet jag, liksom återinför normal, liksom ta bort momsrabatten på gåslever och oxfilé och använd den till ett mer riktat system som det här basinkomstsystemet istället. 25 miljarder. Tänkbar finansiering. Jag bara liksom nämner att det kan finnas saker att hämta här och där. Men grunden måste fortfarande vara att man har gjort liksom en beräkning på om det går att få ihop. Och som sagt, vi har ju den här grundsaken att vi har basinkomst idag, så att på något vis alla beräkningar som kommer fram till att det är skvatt omöjligt, alla de beräkningarna är ju något fel med. För att liksom, ja, det måste ju gå. Realekonomiskt avsätter vi resurserna, så att det måste vara möjligt. Jag tror att även om man hade ett fullständigt färdigräknat och jättefint system, så är det absolut ingenting som man skulle vilja införa över en natt. Jämfört med i statens budget, det är liksom stora pengar. Man ska inte göra allt för stora saker allt för snabbt i politiken. Det är dåligt. Jag tror man kan smyga det, man kan titta på det från andra hållet. Jag kan ta frågan emellan. Okej, bra. Ta frågan lite. Ja, gör det. Frånsett med tekniska utvikningarna, varför skulle man inte kunna införa det på natten? Finns det någon liksom mental blockering någonstans? Ja, dels finns det en massa mentala blockeringar som gör att det skulle vara jättesvårt att skapa majoritet för någonting så jättestort. Hur ser de blockeringarna ut i dina ögon? Nej, det är bara att politiker är politiker. Det är liksom... Jag är ju själv politiker nu, så att jag vet. Hur ser blockeringarna ut liksom, i befolkningen i stort? Präglingen. Ja, alltså jag tror att ett mycket stort problem med basinkomst är att eller det har jag också sett i kommentarer på bloggen och så där. Folk säger, jaha, om man ska få, då kommer alla att sluta. Då kommer alla att sluta jobba. Och det tror inte jag. Alltså, 8000 i månaden är lite pengar. Har man ett jobb så tjänar man mycket mer. Jag tror att det är väldigt få som liksom har ett fast jobb som skulle säga upp sig. Kolla, du kan vara hemma och slappa hela tiden. Alltså i praktiken så vill man det så kan man göra det idag. Jag menar, säger man upp sig från jobbet, se till att man liksom inte får något nytt jobb. Jag menar, det är inget svårt att inte få ett nytt jobb. Om man till exempel... A-kassan kräver att man ska gå och söka, men om man liksom aldrig är nykter när man dyker upp så lär man ju inte få något. Så att, jag menar, det är inget svårt att hålla sig borta från ett jobb. Och då kan man i så fall leva på så här. Det är inte speciellt många människor som gör det idag. Och, vill jag säga, innan jag var politiker så var jag småföretagare. Så att det här vill jag verkligen säga med emfas. Om det är så att det är människor med den attityden så vill jag som arbetsgivare, eller den som är arbetsgivare, vill absolut inte ha dem på jobbet. Jag menar, om det finns någonting som verkligen drar ner produktiviteten i en hel arbetsgrupp, det är om det är en person som liksom bara är ute efter att maska och inte gör någonting. Liksom, som före detta småföretagare skulle jag säga, liksom, gör vad som helst men håll dem borta från produktionen. Det, liksom, det kan bli ett lyft för svensk BNP om det faktiskt är så att liksom bara de som vill jobba är på jobb. Men som sagt, alltså med en låg nivå så det är helt orealistiskt den här invändningen, men den är väldigt vanlig att liksom, ja, men då ska alla bara säga upp sig. Jag tror inte ett skvatt på det, och det går att justera, det beror ju på att alltså, vore liksom 1 miljon, det är klart att alla skulle säga också då, vore det liksom 5000 kronor som inte går att leva på, så skulle inte. Så det går att justera det väldigt lätt, och jag tror att grundinvändningen är fel. För ja, det finns människor som hellre skulle vilja vara hemma än att sitta på sitt jobb. Och det kan finnas många skäl till det, till exempel att man kanske har barn som man känner att man vill ta hand om mera. Men så har jag i och för sig att till en början med skissen så ska vi liksom hålla barnen utanför det hela. Men ändå, i ett fullt utbyggt system så ska ju barn ha med. Det kan vara att man, kanske någon annan anhörig som man behöver vårda. Det kanske är att man har ett projekt som man liksom verkligen brinner för. Det kan vara liksom konstnärligt eller politiskt eller precis vad som helst. Eller det kan vara så enkelt som att man liksom...
Jag tänker på att det finns massor med pappor som liksom hellre, om de fick välja, skulle vara hemma och sparka fotboll med ungarna i kvarteret än att sitta på sitt jobb och vända på några meningslösa blanketter. Och jag tror att väldigt många av de här papporna skulle göra otroligt mycket större samhällsnytta om de liksom bara fanns hemma och liksom tillgängliga för kvarterets ungar istället för att de satt på Försäkringskassan eller på ett socialkontor och behövde neka 4 människor i månaden att få socialbidrag. Så grundmotivet för basinkomst är frihet? Ja, det är ett av motiv. Frihet och trygghet och effektivitet ur samhällets synvinkel. Alltså, friheten att folk som har någonting annat vettigt som de liksom har i tankarna som de skulle vilja göra kan få en möjlighet att göra det. Alltså, det blir fortfarande liksom väldigt, väldigt knackigt att leva på den här nivån. Tryggheten, det är nästan det viktigaste. Liksom, ju enklare systemet är, desto färre stolar är det att falla emellan. Det ser jag som en väldigt, väldigt viktig del. Och som sagt, effektiviteten i samhällets synvinkel. Varför ska vi lägga liksom miljarder, eller liksom massor med miljarder på liksom stora jättebyråkratiska system som det enda de producerar för medborgarna är just otrygghet, att man känner sig utlämnad, att man liksom känner sig förnedrad. Folk som vill ha förnedring, de får betala för det själva, det ska inte staten stå för. Det skulle jag säga är grundidéerna bakom det hela. Jag gillar liksom förenkling som du pratar om här. Men jag undrar, liksom, har något land börjat att införa någon typ av den här typen av förenkling? Och hur gör man i utvecklingsländerna till exempel där man inte har den här traditionen och den här bördan men ändå vill stötta människor som har det svårt? Ja. Okej, 2 frågor. Hur man är utvecklingsländer och har några börjat. Utvecklingsländer kan jag säga med en gång. Inte en aning. Jag började med att säga att det här är inte en EU-fråga, det här ska skötas på rent svensk basis. Det är så jätteolika förutsättningar i olika länder så det blir... det är redan för svårt att prata om det i ett land och prata om det i flera länder i samtidigt. Men i utvecklingsländer vet jag inte, för där är det ju inte sant det här grundargumentet att ingen svälter ihjäl. I vart fall i de allra fattigaste länderna så svälter ju folk faktiskt ihjäl. Och man har inte heller de här skattesystemen som liksom fungerar återigen i de allra fattigaste länderna. Så jag tror jag är inte säker på att den här idén liksom funkar där. Hur är andra länder? Det vet jag faktiskt inte heller riktigt så mycket. Men jag ska komma till hur jag tycker man ska införa det här. Men det var flera frågor. Ja. Namibia. Okej, inte Zambia, Namibia. Indien, finns det experiment som pågår? Indien också, okej. Ja. Till och med Iran har en typ av medborgarlön för alla faktiskt. Ja, okej. Ja. Fast Iran har väl oljeinkomster som de bygger på, antar jag. Ja, inte bara. Kanada finns det experiment. Ja. Okej, det händer saker runt om i världen. Återigen, alldeles säkert så är det här saker som det finns uppgifter om tillgängligt ute på nätet. Men det är väldigt mycket att samla ihop från olika ställen. Det vore någonting som vore värdefullt att göra. Alaska har haft basinkomst sedan 1986. I vilket land? Alaska, okej. Det som man skulle kunna invända det är ju om det blir den här typen av marginaleffekt att folk som annars skulle ta ett jobb och få in pengar istället nöjer sig med medborgarlönen. Och det vet vi ju inte hur stor andel det är. Och där är det ju faktiskt då blir en pluspost som plötsligt blir en minuspost. Hur mycket kostar det? Det är ju en intressant fråga. Sen går det ju inte heller att separera det här från en massa andra saker. Så jag tycker att ett intressant sak som du tar upp, det är om man vill vara hemma med sina barn till exempel. Och då är det ju plötsligt så, om det är fler som tar chansen att vara hemma med barn, om man är en familj, så är det faktiskt inte bara en inkomst, utan då kanske man har
två inkomster, eller med moderna familjer kanske det finns till och med tre inkomster. Och då kanske det är så att man har råd att ha en hemma för 8000 i månaden. Och vad som händer då är också att det blir en samhällsvinst, därför att dagis är mycket dyrare. Mm. Och så här, då blir det plötsligt en pluspost på ett sätt. För då blir det, då får man stänga en massa dagis och det kanske är bra. Mm. Ja, eller så är det så att det blir gott om dagisplatser för de som faktiskt vill ha det. Precis, alltså ett av huvudsyftena är ju att det ska släppa loss positiva dynamiska effekter. Men precis som du säger, inför man liksom allt för stor förändring så kan man inte veta vad de dynamiska effekterna blir om det blir så att folk... Ja, just det. Och det beror ju på liksom vad folk liksom i en framtida tänkt situation, hur de kommer att agera då. Det där kan man ju inte veta nu. Så därför skulle jag säga att man bör ta det långsamt, men som sagt, de dynamiska effekterna är ju någonting positivt. Och till exempel, alltså om det är så här, i dagens läge, vi har en arbetslöshet på, jag vet inte hur mycket den är, men den är på massor i alla fall, speciellt bland unga. Hur mycket? 8,5. Ja. Ungdomsarbetslösheten är jättehög. Så här. Vi har för hög arbetslöshet. Om det skulle bli så här att det här förslaget leder till att det liksom ett par, tre procentenheter utav den nuvarande arbetsstyrkan liksom säger upp sig, liksom slutar klamra sig fast vid sina jobb som de kanske hatar, men som de liksom inte vågar säga upp sig ifrån för att de inte vill vara liksom sista anställd på ett nytt ställe eller eventuellt inte får ett jobb. Jag menar, ja, men då blir det ju lite lediga jobb, för det finns ju en massa människor som faktiskt på riktigt inte vill ha någonting annat än ett riktigt jobb, men som inte får några. Om det nu skulle friläggas några jobb genom att en del människor som är ointresserade av att sitta på sitt nuvarande jobb upplåter det till någon annan, ja, det är ju fina fisken i så fall. Men det gäller ju liksom, det får inte bli för drastiska förändringar över natt, så därför tror jag man ska ta det lite försiktigt. Och jag tänkte nämna hur jag tänker mig att man kan börja på det här systemet. För som sagt, det är kul att prata om hur det ideala systemet borde se ut. Det är värdefullt att prata om det för att kunna göra en skiss för att se om det liksom går ihop någorlunda ekonomiskt överhuvudtaget. Men i praktiken så ska man nog ta det steg för steg. Jag har skrivit en bloggpost som jag kallade Med banansteg mot basinkomst. Och då vet jag, sen jag skrev den så jag blev lite osäker. Var det bara i min skola som vi sa banansteg? Någon annan sa tomtesteg. Det är i alla fall så här. Alltså man sätter liksom hälen på den foten precis där tån slutar. Alltså man tar ett steg i taget utan några glapp emellan. Är det bara jag som lekte den här leken när jag gick i skolan? Ja, tomtesteg. Nej. Okej, vi har en tomtesteg. Banan. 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 Tomtesteg. Tomtesteg, okej. Okay. Vacklande språkbruk har vi nu kunnat konstatera. Tomtesteg och banansteg är att betrakta som synonymer och det beror på dialektala skillnader, alltså vilken förort man är uppväxt i, vilket man säger. Men banan eller tomtesteg. Ja, alltså vi tar dagens samhälle och sen så gör vi liksom en liten förbättring och så gör vi en annan liten i den här riktningen och så håller vi koll hela tiden på det. På det viset kan man hålla kontroll över de dynamiska effekterna. Då kan man göra liksom varje steg så stort eller litet som man vågar. Och sen så ser man vad som händer. Vad kan man då tänka sig för steg? Jo, steg ett. Socialbidragen är ju något som jag tänkte skjuta på. Som sagt, idag så är det så att för att få socialbidrag så dels får man inte ha några inkomster alls, marginaleffekten är 100%. Men det är också så att man får inte ha några egendomar alls. Har man en gammal risig bil, då får man inget. Har man ett litet småföretag, det är inte att tänka på, då måste man avveckla det först. Om man har för mycket lösöre hemma sådär. Det här är ju bara idioti skulle jag säga. Om det är ändå, alltså det finns ju många som är så här, liksom, i utkanten på arbetsmarknaden som kanske har en gammal risig bil som visserligen inte är värd med speciella pengar men som ändå gör att liksom, han kan åka runt och ta lite snickerijobb här och där i bygden. På det viset kanske försörjer sig de flesta månader men så en del månader går inte runt. Och för det här har han då en liten firma. Han kan vara en hon också, men jag kan inte säga hen just nu. Okej, jag kan säga hen. Det här är ju jättedumt. För som sagt, om det nu är så att hen kan försörja sig på blandade påhugg lite här och där.
10 av årets 12 månader. Men så, liksom, ja, så finns det inte på sommaren, säger vi, stiltje. Eller på vintern, vad det nu är för säsong på olika saker. Och så går man till socialen. Ja, då måste du avregistrera firman, göra av med bilen. Och sen kan du inte ta något knäck någonsin. Så sen efter det, då är du vår. Alltså, så, det är klart att det inte är så. Men det ger ju ändå liksom intrycket av liksom ett monster som är kom in här, nu ska vi slå klorna i det, och sen så när du väl har du väl fått socialbidrag en gång, då ska du inte ta dig härifrån, då är du vår. Som sagt, det är klart att det inte liksom är så här som det är tänkt, men det ger ändå ganska mycket den känslan, och det har den effekten, just det att det tvingar in folk i bidragsberoende, och om man är så här, att man vacklar på gränsen till det, men ändå klarar sig rätt hyfsat rätt ofta. Ska man ha socialbidrag så liksom adjöss med det man hade. Det här är bara dumt. Och det kostar dessutom en massa pengar att administrera. För, så jag har förstått att socialassistenter gör hembesök hos folk som kommer in och vill ha pengar. Liksom, ja, varför då? så att säga, hur mycket kostar inte det och hur mycket pengar är de sparar på? Alltså det är ju normalt... Ja. Det borde man ju kunna ändra på. Men för att det ska överhuvudtaget gå att ändra på såna här regler, det funkar ju inte om det är utspritt på varje kommun. För om man 271 stycken arga ekonomichefer som liksom kommer med högafflar utanför stadshuset, utanför Rosenbad, så fort man ens andas någonting om det här. Så det är en dålig idé. Steg ett. Förstatliga socialbidragen. Borde man göra ändå? Det är ingen stor reform, men det får en del positiva effekter. Som det är idag så är många kommuner väldigt... de vill inte ta emot folk som inte har jobb. Och det är såklart, för liksom flyttar in någon som inte kan försörja sig, ja, då är det ju de som bor i den kommunen som får försörja den personen. Och det har de ingen lust med. Det innebär då till exempel... ibland är det så att liksom kommuner, avfolkningskommuner, när de har fullt fungerande hyreshus, så spränger de hellre dem än att det ska börja flytta in en massa arbetslösningar i den. För flyttar du dit en arbetslösning, ja, då måste kommunen betala för det. Och det har man ingen lust. Vore det så att liksom, pengarna kom från staten, då skulle det bli en helt annan ekonomi för liksom en liten avfolkningskommun. Då skulle det vara positivt om man nu ändå har några stycken hyreshus där det inte bor någon. Liksom, okej, det finns inga jobb på orten. Det är tråkigt och det får man göra någonting åt sen. Men liksom, då skulle det i alla fall bli attraktivt för kommunen om det flyttade dit folk, även om de är arbetslösa, för det kommer in friska pengar till bygden då. Liksom är det Dorotea kommun och det kommer in en arbetslösning som flyttar till Dorotea, då är det i alla fall 8 000 i månaden som kommer just till Dorotea kommun, och liksom hen kommer ju att spendera dem lokalt i första hand mat och boende. Så att det skulle kunna få kommuner förhoppningsvis att bli liksom mer välkomnande mot alla, inklusive flyktingar. Där är det så i och för sig då, nu kan jag inte regla exakt återigen, att staten betalar en hel del utav de första åren åtminstone. Men som jag förstår det så är många kommuner oroade över att flyktingar och andra invandrare, att det kommer ta lång tid för dem att få jobb, så att det blir en kostnad för kommunen, och därför så vill liksom inte i våran kommun. Det är inte det att man är rasist, utan det är att liksom, det skulle bli för dyrt. Eller man är orolig för att det skulle bli för dyrt. Där skulle man kunna komma ifrån på ett smidigt sätt genom att förstatliga bidrag. Så det har vi som steg nummer ett. Det är bra att förstå allmänhet. Då kan man dessutom säkert förenkla lite i de här kommunalskatteutjämningssystemen. Så det är en positiv sak i sig. Men sen då, steg två som sagt. Börja med att lätta på de här kraven på att man måste vara helt utblottad. För det första, ta bort idiotkravet att man inte får ha eget företag. Men liksom, herregud, man kan inte äta en juridisk person. Vad ska det med sakerna göra? Det är väl bra att man visar liksom något intresse av att om man skulle kunna, att man skulle vilja försörja sig med det. Men likadant, annat löser också. Som sagt, har man en bil, alltså det är jätteovanligt att folk som kommer in på socialbyrån har en liksom BMW för 1 miljon som liksom verkligen skulle vara någonting. Och jag menar, så det är inte värt att ta upp socialassistenters tid med att kontrollera den saken, skulle jag påstå. Men som sagt, låt folk behålla, och det här kan man ju göra gradvis. Först kan man säga, liksom, lösöre struntar vi, liksom, i vart fall bilar under 1,5 miljon
eller någonting sånt där. Men skulle man också kunna säga lite grann pengar på banken. Jag tycker det är väldigt hårt det här. Liksom, har man så mycket som ett öre på banken så får man ingen social hjälp alls. Vi vill ju att folk ska ha ekonomiska marginaler. Anne Wibble var ju före detta finansministern för 1000 år sedan. Var totalt utskrattad när man sa att alla borde ha en årslön på banken. Det tycker jag var väldigt orättvist, för det tycker jag att alla borde ha på något vis. Vi vill ju att människor ska ha en viss ekonomisk buffert. Vi ska inte liksom tvinga folk in i bidragsberoendet. Först måste du slå ut alla reserver. Sen kan du försöka få jobba lite grann. Men om det skulle bli så mycket att det går 2 veckor utan jobb. Då får du ingenting att äta. Då måste du komma till oss. Och då är det... Som sagt, det här är ju liksom bara destruktiva. Återigen, det är klart att det inte är den attityden som i vart fall lagstiftaren hade när hen skrev lagen. Men det får ändå den effekten. Så liksom det här kan vi ta bort. Och det kommer att kosta pengar, ja. Men det går ju väldigt lätt att kontrollera om vi börjar med att säga att liksom, vi struntar i lösöret. Och då spar vi lite pengar på att socialassistenterna slipper springa hem och rota folks byrålådor om de har liksom för dyra leksaker eller inte. Men sen kan man börja säga att ja, men lite grann pengar, 100 000 kan vi tillåta på banken eller någonting sånt där. Återigen, då ser man ju på varje steg hur mycket dyrare det blir och så märker man, är det här på väg att spåra ur? Är det så att, woof, här kom det 500 000 nya människor som tidigare tydligen har levt på sitt bankkonto och nu kommer de in i systemet här. Skulle det hända så liksom, ja, då märker man ju det och då kan man liksom dra till stopp. Så på det viset kan man vara säker på att det inte går överstyr för mycket. Och har man väl fått socialbidragen att bli mer icke-destruktiva, mer som ett liksom, bidrag, typ ja, barnbidrag eller A-kassa, och mindre som det här liksom, nådegåva till fattigjonen från patron,